Så, men så kommer projektbänken här nu. Du står ju alltid så jävla mycket och tittar liksom. Vad är det du vill? Sitt! Snurra runt. Snurra runt. Snurra runt. Petra, snurra runt. Ja, Petra, snurra runt. Petra, snurra runt. Jag vågar inte när du är så duktig! Jag vågar inte! Men du är jätteduktig på snurring! Jag är typ helt överpeppad på den här videon. Jag vet inte vad det är. Det är typ så här, jag har saknat det här köket sjukt mycket att göra. Kan vi köka i? Jag har hela tiden haft möjlighet till att åka hit och göra det. För det är ju mammas lägenhet liksom. Jag vet inte, det har inte blivit av. Jag har inte gjort kan vi köka på så länge. Men det är någonting som jag älskar att göra på kanalen. Så vill ni ha fler av de här, typ på like. Så jag vet att ni gillar det. Jag bor ju ändå här nu, så att nu kommer jag verkligen kunna göra mycket kan vi köka ifall det är någonting som ni vill ha. Jag har i alla fall nu upptäckt att det finns någonting som heter saffranssemlor. Och jag blev helt besatt när jag såg detta, för att jag älskar verkligen saffran och semlor också då. Så att jag tänkte bara att det här är ett måste, jag måste testa det. Och så har jag frågat er på story, ni vill gärna se mig testa detta. Jag har till och med skrivit ut recepten här, så check vad det är jag då, så man kan se det väldigt tydligt på ingredienserna och exakt hur man ska göra och så. Och jag är egentligen en person som tycker om vaniljsemlor alla dagar i veckan framför mandelmassa. De här är med mandelmassa i. Jag skulle ju kunna ändra det, bara lägga i vanilj liksom så. Men jag vill ändå också bara testa att göra exakt som det står. Inte vara så jävla kräsen. Och bara göra som det står helt enkelt. För jag kommer säkert gilla det. Och det du då helt enkelt behöver för att göra saffranssemlor är... Ja, vad är det man behöver egentligen? Då har vi saffran, sötmandel, mandelmassa, vetemjöl. Smör också behöver jag, helt spidad, jag vet inte vad det som händer, jag har inte ens druckit rätt, men det där har jag inte gjort. Två stycken ägg, socker, jäst och mjölk. Sen tror jag faktiskt inte att det var mer. Alltså, det värsta när jag gör de här bilderna är att jag känner mig verkligen som en riktig kock. Det första vi gör nu då är att vi häller upp mjölken. Och då ska man värma upp mjölken då tillsammans med saffranen. Och det får inte koka eller någonting nu, utan det är bara för att det ska värmas upp nu. 30-35 grader ska det vara då. Och kroppstemperaturen är ungefär 37 då. Så man kan ju säga att det sätter in lillfingret och känna då, är det fingervarmt? Ja. Jag är flamsig och varm. Jag känner att jag ska svimma. Sen ska vi helt enkelt smula jästen ner i en bunke här och sen blanda i den här mjölksaffransblandningen. Sen kunde man välja här då om man ville lägga i strösocker eller sirap. Och då har jag egentligen tänkt att jag skulle ta socker bara för att det känns mindre avancerat. Men om vi har sirap hemma då tar jag det. Då är det 1,5 deciliter vit sirap som gäller. Jag bytte bunke här nu för vi ska lägga i 8 deciliter vetemjöl. Här nu det är att det ska få lov att jäsa faktiskt här mitt i själva bakningen. Det är nog inget konstigt, jag har inte gjort det förr då, men vi lägger på en duk här och väntar 30 minuter. Oj, titta vad fin den blev, va? Så nu ska vi bara tillföra det sista då här till degen. Jag är lite osäker här nu på, det står nämligen på receptet att man ska lägga i mjukt smör. Då lägger jag bara i det så som det är då liksom, eller? Det blir som en klump, men den kommer nog lösas upp, eller? Det känns dumt, men det står ju inte att jag ska smälta det. Det här kan ju inte vara rätt. Vi kör så här nu bara så. Jag tar verkligen bokstavligen efter receptet. Okej, nu ska jag bara stå här egentligen och fortsätta lägga i mer mjöl tills det blir en bra del. Nu när jag tänker över det så tycker jag nog ändå lite så här, jag tycker receptet är lite, jag tycker det är lite oklart faktiskt, vad ska jag ändå säga. När det jäste så kollade jag bara så här, vad är nästa steg typ. Sen säger jag att jag kommer behöva mer saffran, så jag hade köpt för lite, så jag fick gå ner nu när det jäste och köpa mer. För det står inte med i receptet att man ska ha det, det står inte heller med i, alltså bland ingredienserna, att man ska ha grädde. Det ser man först när man läser själva den. Alltså själva instruktionerna. Så jag hoppas inte det dyker upp mer grejer. Och också det jag tänker det här med smöret. Jag skulle nog inte lägga i det så här. För det är bara klumpar som ligger här nu och sörjar runt. Det kanske är ett sånt recept där man ska vara lite så expert typ och fatta saker själv då. Men jag är inte det då. Jag fattar inte saker själv.
fan, det kommer gå åt helvete här om inte jag får bort de här gubbarna. Jag ser nu också att det här är 36 till 40 bullar, det här receptet. Ska jag ha en jävla saffranssemlafest här sen då, eller? Det går ju inte! Okej, så där nu har jag gjort då två stycken omgångar. Hur många blev det? En, två, tre, fyra. Så det blev ju inte riktigt 40 som det står på receptet. Men jag vet inte, jag kanske har gjort dem lite stora nu också. Och jag är lite rädd för att de kommer jäsa och bli alldeles, alltså att de ligger för nära varandra. Jag tror faktiskt det, men då kommer jag bara ta fram en till plåt. Men de ska ligga här nu och gotta sig i en timme. Det är fett tråkigt under jäsningen, men det finns ju mer att göra till det här då med semlorna. Jag ska liksom göra själva grädden och det då. Okej, det första vi ska göra då till fyllningen, det är att riva mandelmassan. 200 gram mandelmassa, det är perfekt. Det här är precis 200. Och så alltså, gillar ju inte mandelmassa, så vi testar här nu, okej? Okay? Den är ganska gott ändå. Mm. Och då riva, den är ju helt smetig. Jag vet här nu att jag sa det. Att jag inte skulle vara kräsen och liksom så här, inte göra enligt receptet bara. Men nu ser jag liksom så här, det här ska jag då krossa de här mandlarna och sen lägga i mandelmassan. Men jag tycker nästan att det är lite att ta in när jag vet sen innan att jag inte riktigt är så förtjust i det. Så vi börjar lite lätt här nu och lägger inte i detta. Okej, okay? Jag gör inte det. Men ni kan göra det om ni vill, om ni vet att ni gillar det. Så att de här får vi använda någon annan dag till någonting. Vispa vispgrädden tillsammans med saffran. Det är en sak så här, ja det är inte så svårt att förstå, men det står inte hur mycket. Viskar det jag ska. Nu ska vi se, jag är inte alltid riktigt med i svängarna. Jag får ju chansa då. Jag lägger i lite grädde här då. Ta hela. Oj vad gott. Alltså saffran, det är det bästa. Det är snart dags att sätta in dem i ugnen. De ska vara inne i 10 minuter också, att det kommer... Oj, det kommer gå fort. Jag letar efter sån här spritspåse. Alltså även själva den, jag vet inte vad det heter, men själva den som gör fint mönster med grädden. Jag kollar här bland mamsis baksaker, jag hittar dock inte en i alla fall. Men nu ska vi i alla fall helt enkelt pensla på äggblandning med bara vispat ägg med salt. Och sen in i ugnen i 10 minuter. Första omgången är nu klar här. Jag tycker de blir lite platta bara. Så jag ska försöka här nu med nästa då, att jag försöker, jag vet inte, forma dem lite. Okej, vi testar nu. Det här är det som är väldigt spännande. Fan, de är så platta. Det är jag jättemissnöjd med. Men nu kör vi. Oh my god, brödet smakar gott i alla fall. Så lägger vi i den här mandelmassan. Okej, jag hittar inte den där spritsen nu. Så jag har bara själva den här påsen. Så vi kör nu bara, okej? Okay? Nej! Vad fan? Varför ser den så trött ut? Jag jämför ju också såklart med den bilden där som jag har sett. Alltså på receptet där liksom. Den är ju helt fantastisk, alltså jätteperfekt. Jag har två till inne i kylen också. Jag kunde inte göra alla som ni ser för att grädden räckte inte alls till överhuvudtaget. Men det är också bara bra för så mycket semlor kan jag inte äta. Här har vi dem då, jag är inte riktigt färdig ändå. Jag hoppas att florsockret kan göra det sista liksom, pricken över i-et. Jag tänker mig att jag ska packa ner lite semlor och åka iväg till de som kan nu. Och så ska de smaka på mina semlor och så sätta betyg och sånt. Det är lite roligare att jag gör det själv liksom. Jag har ju ingen här hemma som kan testa dem ens utan jag själv då. Alltså den semla som jag har gått efter som finns inne på receptet där, den är ju otroligt vacker liksom. Det är så fin semla köper man ju på ett fancy café liksom. Så jag tycker ändå att jag har gjort ett bra jobb. Eller jag tycker det nu när jag har skrivit till mamma och fått bekräftelsen att de är faktiskt fina. Nu ska vi se, här har vi två stycken. En, två, Christian, Eskil. Ville, de är helt stenhårda när de stått i... Ja. Hallå, ska inte du här? Hallå, de är så fina. Hallå, grädden är lite lös. Hur gott var det? Det är så bra! Är det? Jag tycker inte om saffran egentligen, men det här var jättegott. Kan vi sätta konditori? Mm! Bullen, jag trodde att den var torr när jag bet i den förr. Men sen blev den mjuk när jag hade gått igenom lagret. Det kunde varit både mer mandelmassa och mer grädde. Men om det inte hade varit vanilj, så
hade det varit en 10, för jag tycker faktiskt att det är jättegott kan mig. Jag tar med mig kakor för att ha lust. Han sa ju, jag måste springa bort till Ica, det är ju Kami. Kami som kämlar där själv. Sänk musiken, hur gillar du det copyright? Ska jag käka så här ska jag ha fel. Ja, som en hamburgare. Ja, men det är ju inga hamburgare, det är ju semla på någon. Vad tycker du om utseendet? Jättefin. Bästa är att Ville gillar inte en semla. Den ser hemmagjord ut. Ser den hemmagjord ut? Mm. Det, jag vill säga så här, det är bra att det är lite grädde. Jag vet inte om det gifte sig med smakerna. Va? Gifte sig? Bra, det kunde inte passa för att jag var god. Jag tror inte mandelmassan och saffranen passade bra ihop. Helt frysa. Jo. Tänker du så skumt om det grejer att ens exploderar eller? Prova. Nej, jag tänkte prova att jag inte ser. Det ser inte ens tilltalande ut. Ja, men en vanlig semla är på 5 köttbitar. Ja, men den är lite lättare än en vanlig. Bättre? Lite bättre, ja. Får den bättre än en vanlig semla? Ja. Tack så jättemycket till alla er som har kollat hela vägen här nu till slutet. Glöm inte att lämna en like om ni gillar den här videon. Men kommentera också gärna om det är någonting speciellt som ni vill att jag ska testa i köket. Glöm inte att trycka på like, så ses vi helt enkelt i nästa video.